Vad har jag stört mig om? Det tar en lite långsam tid. Nej, det är öpp. Hallå? Ja, absolut, väldigt lugnt. Jag gör det. Vad är det, va? Har du hatt på dig nog? Har du hatt på dig? Jag smyger vänster. Ja, ser dem. Ser dem eller? Vilka källor här nu? Fram där 50 meter in. Det ska vi ta på dem, eller? Det är en gång upp!